Det här är en liten film som handlar om prioriteringsregeln. Det är en sammanfattning efter en lektion som jag hade med den somaliska språkklassen idag. Ett sånt här tal består av ett antal delar. Vi kan titta närmare. Den första rektangeln här. Här har vi ett vanligt tal. Det positiva talet 4. Nästa del som jag väljer att visa, det är en multiplikation mellan det negativa talet 9 och det positiva talet 3. Längst ut här har jag en division mellan det positiva talet 35 och det negativa talet 5. Emellan de här fyrkanterna här har jag en addition här och en subtraktion här. Så här har vi både rena tal, vi har en addition, vi har en multiplikation, en subtraktion och en division. Nu ska vi göra det här i en viss speciell ordning. Det första jag tänker på det är att jag räknar ut den här multiplikationen. Så jag kommer att sudda ut vad som står i den här rutan här. För nu vill jag ut efter produkten av minus 9 gånger 3. Och det kommer ju bli minus 27. Så utav den här multiplikationen så kommer produkten att stå i den här rutan kvar här nu. Och det kommer bli minus 27. Nu gör jag likadant här. Jag tar kvoten utav 35 och det negativa talet 5. Suddar ut vad som står i den här rutan. Och så skriver jag minus 7 här. Nu gick det lite fort här. Vi ska backa lite grann. Här har jag det positiva talet 4. Och det ska jag nu lägga ihop med det negativa talet 27. Nu vet jag att när det står på det här sättet, det vill säga att jag ska addera ett negativt tal, det är samma sak som att jag tar minus det här talet. Då får jag minus 27. Där. 4 minus 27. Nu tittar jag på nästa. Nu ska jag subtrahera ett negativt tal. Och subtraherar jag ett negativt tal, det är samma sak som att jag räknar plus. Så vad jag nu får utav det här, det är att jag får att jag ska ta talet 4, ta bort 27 och lägga till 7. Och då om jag räknar ut det här lite snabbt så kommer jag få det negativa talet 16. Om jag nu ska sammanfatta det här så får jag en väldigt viktig regel här. Och det är så här, att i det första steget när jag har olika räknesätt här så är det så att jag ska ta multiplikation och division först. Och i andra steget så ska jag ta addition och subtraktion. Fast om du har en parentes som i, det vill säga för i det här talet, där har jag ju inget annat än bara tal, addition, en multiplikation, en subtraktion och en division. Men om talet ser ut så här och jag har en parentes, ja då måste jag räkna ut vad som finns i den här parentesen först innan jag tar det sista steget. Då tittar vi hur det ser ut på det då. Så jag måste räkna parentesen först så här. Här har jag mitt tal, 4, multiplicerat med parentesen 4, plus 3, multiplicerat med talet 2. Okej. Jag vet, emellan 4 och plus 3 gånger 2 så innebär det att jag ska ta multiplikationen här uppe för additionen. Och du gör det. 3 gånger 2 är ju 6. Nu har jag bara en addition här emellan. Så nu ska jag räkna ut den här parentesen först.
innan jag kan multiplicera det med 4. Ja, 4 gånger 10. Det som inte står här, men det får man tänka sig själv. Alltså, den här parentesen, det ska jag ju ta 4 stycken likadana. Och när jag tar någonting likadant många gånger, ja då använder jag ju multiplikation. Och 4 gånger 10 kommer att bli 40.